Julian Barnes är en språkets och berättarkonstens elegant. Och jag tror att vi var många som fick upp ögonen för honom när Flauberts papegoja kom för många år sedan och som sedan dess har följt honom. För hans fina berättarkonst och hans fantastiska stilistik skull. Nu är han aktuell på svenska igen med Citronbordet. En novellsamling med 11 noveller som alla handlar om åldrande. Och det här det är ju ett tungt och svårt ämne som Barnes har återkommit till gång på gång under sin författarkarriär. Och han lyckas tackla det med värme, humor och eftertänksamhet. I den här novellsamlingen möter läsaren en Barnes i toppform. Det här är 11 berättelser som visar hur mycket som kan göras av novellen som form. Och vad är det då som gör Barnes till den store författare han är? Jo, hans öga för detaljer och för hur människor talar och för sig. Det här gör att Barnes i några korta scener kan måla upp sina huvudpersoners hela liv. I en av novellerna får en medelålders man reda på att hans åldrige far tänker lämna hans mor och flytta in hos en älskarinna som ingen har haft en aning om. Och plötsligt framstår det som sonen har trott vara en lycklig tvåsamhet i en helt annan dager. I en annan novell får vi följa med den ryska 1800-talsförfattaren Turgenev på ett möte som bara varar i en halvtimme, men som kanske är hans livs allra starkaste. Berättelsen om Mats Israelsson, som handlar om en kärlek med förhinder, utspelar sig i 1800-talets Sverige av alla ställen. Och den visar hur oerhört skickligt Barnes efter sedvanlig minutiös research kan återge såväl miljö som tidsanda i ett främmande land, och det på ett alldeles trovärdigt sätt. Förutom förmågan att fästa blicken på de mest talande detaljerna och förmågan att komponera berättelser, så är det förstås Barnes stil som han skriver. Elegant, humoristiskt och bildat utan att någonsin briljera på någon annans bekostnad. I Citronbordet möter läsaren en Julian Barnes i toppform och återfår tron på litteraturens kraft. Jag tänkte läsa en bit ur Odlingsburen, den novell där en åldrig fars otrohet precis har uppdagats. Upptäckten skedde på följande vis. Det var en fråga om lökar. En bekant i en grannby erbjöd sig att ge bort ett antal överblivna narcisslökar. Mamma sa att pappa kunde hämta dem på väg hem från British Legion. Hon ringde till klubben och bad att få prata med pappa. Sekreteraren sa att han inte var där. När mamma får ett svar hon inte förväntar sig, brukar hon anta att personen hon pratar med helt enkelt är lite dum. Han spelar karamboll, sa hon. Nej, det gör han inte. Var inte en korkskalle, sa mamma, och jag kan bara allt för väl föreställa mig hennes tonfall. Han spelar alltid karamboll på onsdagar. Frun var vad hon fick höra härnäst. Jag har varit sekreterare för den här klubben de senaste 20 åren. Och aldrig under hela denna tid har karambolspel förekommit på onsdagar. Måndag, tisdag, fredag, ja. Onsdag, nej. Förstår ni vad jag säger? Mamma var 80 när hon hade detta samtal. Och pappa 81.